Hallå allesammans, det är Isak och idag kör jag en Minecraft Hunger Games Kit Review. Och ja, idag hade jag tänkt att reviewa kittet Kemist och ja. Ja, jag hade tänkt att börja direkt. Det ser inte ut som det finns några svärd här i närheten, men eller jag träd då, men ja. Så vad du då gör är att du börjar med en Weakness Potion. Weakness 1 i 3 minuter. En Instant Damage Potion 2. Och en Poison 2 16 sekunder. Så ja, det är rätt så bra, men innan var det så att man bara fick de potionsarna. Men nu har det ändrats, så jag är inte riktigt säker. Jo, jag tror det är typ, jag tror faktiskt ganska säkert att det är var femte minut får du nya potions. Då får du exakt de här som det är. Och ja, du kan faktiskt få ganska bra grejer med de här. Jag fick, när jag körde kemist så dug jag då, jag är på, så respawnar jag. Hade jag inga potions, men sen efter ett tag fick jag dem igen. Och så fixade jag ett woodsword och då fick jag ut en kille med stensvärd som hade supersalt också. Jag bara kastade weaknessen, sen poisonen, sen harmingen och sen slog på honom lite. Så ja, och han, man skadar ju, och ja, om man kastar weakness på dem skadar de mycket mindre på det. Så ja, hittade swamp här helt på måfå, men lite strategier för det här kittet är då att ja, jag vet egentligen inte, men alltså liksom, det behöver inga strategier, det är typ bara som en liten hjälp. Och strategier med alltså eller med potions när du ska använda vilka och sånt. Poison är väldigt bra att använda när du ser någon nere i en grotta eller om du ja, blir jagad eller så. Och fast harming är då ännu bättre för jagad och så. Och ja. Och weakness kan också vara bra att kasta på dem. Om du säger till exempel att de har en chestplate, iron chestplate och iron svärd. Och du har ett stensvärd och båda har soups. Då kan weakness faktiskt hjälpa dig att winna fighten. Även då kan du kasta ju poison då. Men ja, det fattar jag ju. Här kommer någon. Jag kastar min sån. Oh shit. Det är ganska bra, men nej! Så ja. Inga jättestora PvP-advantage har man, men alltså det är ändå ett väldigt skönt kit. Ni såg att om jag inte hade haft mina potions där hade jag ju aldrig klarat mig ens nära. Men liksom, ja, poisonen hjälpte riktigt mycket där. Så ja. Det är ett rätt så bra teaming kit ändå faktiskt, för att så du kan ge dina teammates potions och de kan använda dem också. Ja, så vi börjar då som kitsen, stjärnor. Så ja, i då, vad heter det, i början då, så tycker jag faktiskt det är ett väldigt bra kit faktiskt, får jag säga. Det är i början som det skiner mest, eller vad man säger, och ja, då skulle jag ge det 4 stjärnor faktiskt i början. Och ja, sen kör vi då teaming kit. Och jag skulle nu ge den 3,5. För liksom, du kan ge dem till din teammate. Och de kan, ja, hjälpa dig. Och kasta på de andra. Och ja, och du får ju nya också. Så ja, och det som är bra till skillnad från scout är att du får dem ofta också. Och att det är 3 stycken, men ja. Så det är nice, men ja, och sen om vi går in på längre fram i gamet då, typ i feasten, iron armor fights och sånt, då är alltså weaknessen och poisonen är rätt bra där, men harming är egentligen bara att äta sig upp det sista, eller det sista, men det är man blir skadad. Men ja, poisonen kan vara väldigt bra faktiskt, och även weaknessen, om du kastar den på dem har du en stor advantage i fighten faktiskt. Så ja. Det här var nog det mesta för denna kit reviewen egentligen. Så det finns på MCPVP att köpa för $2,5 på ja, för kemistkitet då såklart. Och ja, overall är det ett väldigt nice kit och ja, rekommenderas. Har han här hacks? Jag vet inte. Jo, det hade han nu. Men ja, det är ett väldigt nice kit och ja,
Jag har inte mer att säga om detta kitet. Det är ett ganska, alltså vad ska man säga, lätt kit. Men det är ett väldigt nice kit. Så ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Ja, glöm inte att gilla, prenumerera och allt sånt där. Så får ni ha det så bra. Och ni ser att jag fick nya potions nu till och med. Så, ja. Så ska se vad. Nu, det är var 50 minuter. Ja. Så, tack för att ni kollade. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Jag vet jag har sagt det 3 gånger nu, men hej då.